har med sig Moon. Fatsetas igen mot Johnson. Ja, Fatsetas en tredje gång. Och Moon finns med när Johnson gör 2-0. Men det är bortdömt. Ja, är det bortdömt eller är det inte? Domare Strömbergsson visar att han ska ut och prata med sin assisterande i alla fall. Beslutet inte fattat tycks det som. Han vinkade avvände först, Strömbergsson. Antagligen är det en möjlig offside man diskuterar. Johnson med pangavslut upp i krysset. Men har vi 2-0 eller inte? Ja, det har vi. Vi har 2-0 Djurgården. En märklig situation, det är nästan på hockeymaner som domarteamet snackar ihop sig. Här är väl kanske diskussionen huruvida Moon är offside. Ja, men han tar ju inte bollen. Det är ju faktiskt Johnson som är nyttersida. Lyckas hitta innersta maskan i krysset. Sjätte målet för säsongen, Sam Johnson. Upp i ensam skyttetopp. Och vilken start på matchen för stockholmarna.